Vi bara så folk igen. Så hej, jag har precis röstat precis på Dear Sara. Ja, det ses nu faktiskt. Hon är liksom är grym verkligen. Kanske vill se lite grann kanske. Så ser det ut. Jag kollade just på faktiskt. Jag såklart melodivisualen faktiskt. Och nu undrar. Just det ser ut som här vlogg. När jag var här inne. Det var ju när jag ska åka in. Det ville jag att åka iväg där med. Om ni vill se förra året. Jag skulle åka iväg då till mina sysslingar då. För att käka middag. Och det var det. Jag också bara gjorde det förra året. Jag fick ju olika saker förra året faktiskt. Och en av sakerna var bäst jag har gjort i mitt liv faktiskt. Och det enda mina gör såklart att jag fick se Arvingarna igen. Fast på deras julkonsert då. Nästa vecka. 16 och 17. Så åker jag just Arvingarna. Då åker de till Västerås. Nu på fredag. Samma dag som jag ska iväg. Till Piljard. Alltså då vill jag vattplatset. Här i Lerum. Jag jobbar ju på vattplatset. Och dessutom så ska jag också iväg på lördag också. Då ska jag till Sandviken då. Du vet jag med Rångedal där tidigare. Och jag kommer också göra en till en vlogg. Inte idag men imorgon kanske. På morgonen. Tidigt på morgonen. Att jag informerar om sommaren 2024. Jag pratade om det förr med mina lösskapsar om det. Lite att jag har lösskapsar och att jag har Arvingarna som lösskapsar. Det är också att jag har. Men det är också att jag berättade det då att jag kommer informera om det. Och det är faktiskt sant, jag kommer att göra det. Men det här vlogget är inte om sommaren att göra nej. Utan den här vloggen är jag det som samtidigt. Det här minne till förra året. För att jag såg ju Arvingarna på deras julkonsert. Det var fantastiskt. Jag såg ju allting. Det var både allt från Lucia och stjärnkossar och annat. Och så saker. Och bara det. Inte bara stjärnkossar att göra utan det var också. Och dessutom. Men det jag vet om dig är ju att du är väldigt, väldigt bra på väldigt mycket saker. Just det. 7 språk pratar du. Du kan dansa breakdance. Ja, jag har kunnat. Hur länge sedan var det du gjorde en headspin? Många, många år. Alltså det är ju jäkligt coolt att ha den kroppskontrollen. Faktiskt, jag måste vara ärlig. För det är faktiskt coolt. Det är faktiskt sadiskt. För att det var väldigt coolt och mäktigt. Och dessutom är det bra med det här för att jag är för Lucia och stjärnkossar. Men det är bara det. Det är också många sånger. Mycket jullåter såklart. Det var det ju både från Linnea Henriksson. Det första. Vet du många? Linnea Henriksson. Det är jättemånga från Arvingarna. Tack så jättemycket för att du kom hit till Carinas talkshow. Tack för att jag fick komma den här vägen. Oj, faktiskt, jag är alldeles rustigare. Jag ska bara säga klart den här grejen. Faktiskt. Men så gjorde jag från Arvingarna såklart. Det var ju att med då berättade du att jag var 35 år som band. Alltså det. Men det var ju samma faktiskt. Jag gjorde så här. Alltså men. Det var sant. Allt det där var ju väldigt coolt tycker jag. Och
det här med vloggen är som det som jag sa precis, att det här är ett minne från förra året. För att jag fick se Arvina för första gången på Judias julkonsert. Jag har aldrig gått på Arvinas julkonsert innan. Det var första gången förra året. Jag glömde planera nu. Jag måste säga då nu, för jag måste rösta på den här. Jag måste rösta. Men glöm inte på det i alla fall. Och ha en riktig härlig dag och ha en fin kväll, hörni. Som jag sa precis, det är sadist. Det tänker jag så titta bara. Det tänker jag nu. Och det är så här, vet jag. I förra året så fick Victoria se Arvingarna. I förra året så fick Victoria gå, nej, vänta till. Hörru, i förra året så fick Victoria se på, nej, så här nu. Såhär, i förra året så fick Victoria se Arvingarna igen på deras julkonsert. Säger jag, förlåt, en till, såhär. Victoria fick se Arvingarna på det, såhär, Victoria, så här, Victoria gick på Arvingarnas julkonsert för första gången i förra året. Missa den här vloggen. Ha en hel dag så ses vi nästa vlogg. Jag ska ha en riktigt fin kväll nu.